Objektiv, matte 2b, matte 2bc. Eller matte 2c 13, matte 2a 11. De. Höjden y, m för en boll som rör sig x meter framåt, kan beskrivas av funktionen. Y är lika med x minus, eller subtraher med 0,04 x upphöjt till 2. A, vad är höjden då bollen rör sig 10 meter framåt? Det betyder att det är x. Vi har x är lika med 10. Så om vi skriver här är lika med 10. Så vi använder funktionen y är lika med 10. Det är vår x, subtraherar det med negativ 0,4. Vi ser med x upphöjt där. Naturligtvis är skvar 10 som vi ska stå där. Multiplicera det med 10 upphöjt till 2. 0,04. Så har vi y är lika med 10. Så det här är med 0,04. Multiplicera med 100. Har vi y är lika med 10. Så det här är med 4. Därför att det är 400, men det är 2 decimaler, det blir bara 4. Y är lika med 6 meter. Okej. Okay. Höjden alltså. Mm. B. Hur långt från utgångspunkten slår bollen ner? Alltså, utgångspunkten, det ska vara här. Och sen går så. Och sen, hur långt är det? Så räknar vi x. Det vet inte vi. Okej. Okay. Då tar vi. Från 0 till 0 betyder det. Så det betyder om vi har en koordinat. Så. Det måste vara. Den här är nollställe. Det måste vara där nollställe. Så vi letar efter y är lika med 0. Så x. Så det här är 0,04 x upphöjt till 2 är lika med 0. Vi har x som är gemensam faktor. Den här kan man skriva. Den här egentligen kan man skriva 1 gånger multiplicera med x. Så har vi x utanför parentesen. Så har vi 1 som är kvar. Så det här är 0,04 x är lika med 0. Så var x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med. N subtraherar med 0,04 x. Är lika med 0. Jag skulle ha använt först x bara. Ska ta bort den. Så ta bort den här. Bara den. Och sen tar jag min penna. Där. Då har jag. Jag ska sätta bort också den här. Hela den. Så. Det är min andra där. Aj, aj, aj. Förvirrad är man ibland. Rita. Färgen då. Så har jag. Om jag adderar 0,04 x till båda led då. X så har jag 1 är lika med 0,04 x. Dividerar jag den med 0,04 så får jag x sub 2. Egentligen min x sub 2 nu. 100 dividerar med 4, det är 25. Så min. Hur långt från utgångspunkten slår ner är bollen ner? Jag svar här för B. Svar 25 meter.